Då är vi igång med tredje omgång. Och kan då fortsätta där. Det som skedde när han deregulerade luftfarten i USA var att han fick ett så kallat NAV-IQ-system. NAV betyder att du hade ett center som var ett knutepunkt. Och så hade du IQ som var sådana rutor du matade in mot det centret. Och så flög du ofta på den där hoveddistansen som var mellan center till center. Det var rädd för att deregulerade luftfarten i USA var att utkanten skulle mesta sina flyrutor. Och det motsatte skedde. Varför kunde du fara motsatte? Var kort och gott för att de hade matrutor med mindre fly som följde upp de stora flyen, och det gick flera stora fly på hoveddistansen, och de måste följas upp från matrutan. Och så kunde inte de reducera tillbaka, men de måste avkast. Så det som är vårt NAV-IQ-systemet hade varit där för, men blev mer synliggjort efter dereguleringen av luftfarten. Den andra dereguleringen som omtalt i boken bussdereguleringen i Storbritannien, som är mycket mer tvilsam. Men hade engelska kollega som var bland annat här gästeföreläste som inte likte han. Och grunden till att inte likte han var att de hade två forskjelliga reguleringssystem i London, stor London, med ett helt annat system än utanför London. Och en av dem som jag hade på besök här sa att han hade tagit en buss till Newcastle och hade stött av bussen, och så hade han gått förbi damen och sa att det inte är nog med att jag tänker för oss bussen, jag tänker för oss busstopp i. Så det var ingen plats de kunde finna ett kollektivtillbud. Så det kunde vara de extrema utslag av det. Men den viktigaste ändringen på bussällskap eller busstillbud i Storbritannien utöver det där var att de fick expressrute. Men i gamla dagar i det regulerade systemet så fick de inte köra på motorvägen. I det nya fick de lov och jetken som gick raskast och blev mest förbrukt var kjølsagt i nya expressruten på hovedruten. Och då fick de av den typen Ryanair tillbå 5 pund från London till Manchester. Och visst det var Manchester United supporter så var det topp. För det betyder att för en 50-lapp så kunde du flyga till London, se de spelar bortekampen i London på onsdag och så upp till Manchester tillbaka för en 100-lapp och se hemkampen. Och det var extremt billigt. Men det var för att etablera ett tillbud, så det var en del effekt av dereguleringen. Och busstransport var helt annan utslag än i flytransport. Järnbanetransport så var det sånt att vi startade först i Sverige. Svenska järnvägen vann den första kontrakten, tappade den andra och vinner den tredje. Och det kan gjetta om det är förnuftigt. Det kan nog tänka på det fram till examen. Men det enklaste är att säga, den kunskapen du sitter med som marknadsaktör, den försvinner ut hvis du tappar anbudet. Det betyder att du blir på nytt igen. Och kanske en av grunderna till att svenska järnvägen kommer tillbaka kort och gott för att de har kunskapen. Det är sällskap som opererar i en period inte har. Och så kan de utnyttja den kunskapen till att lägga ett bättre anbud nästa gång. Och den kunskapen är knytt till sällskapet, och det är det som är det heldiga med deregulering, att du kan mista den marknadskunskapen som sitter i sällskapet. Men det är grejt. Bägge delar prövt och bägge delar sina positiva och negativa effekter. Men poängen är att när det var luftfart i USA så hade du fyra stora sällskap för dereguleringen. Gett hur många du hade efter. Sånt som matdistribution i Norge. Omtrent av samma, kanske ett mindre. Så du får inte flera sällskap som konkurrerar på grund av att det är strukturer i transportmarknaden, så är det vanskeligt. Då kan vi ta nästa. Effekten är det ofta att du slår samman eller köper upp konkurrenter. Det är inte säkert det är väldigt intressant i olje- och gassmarknaden, det är ett exempel på det. När jag var student så var det de 7 systrar, det var 7 stora sällskap. Vet hur många stora oljesällskap det är idag? Mer eller mindre? Mindre. Nu heter det Major 4. Och 7 är större än 4, inte då? Som i engelskan. Ja. Så det blir färre och färre sällskap. Ju lättare det är att köpa upp eller kvitta sig med konkurrenter, så de stora kan dominera. Men det står en del om vad som gör det, och det är det man kallar etableringshinder. Men alltså, NAV har inte varit så kallade mate- och knutepunktsrutor. Är det materut här i fylket? Ja,
en del vill säga att de flesta rutin här för att Oslo är matrute internationellt, men samtidigt så är det en huvudrutesträckning, va? Men för en del så är det internationellt. För hvis du spör dig som sett på flyet från Molde till Oslo på en vanlig dag, om de ska vidare så vill de flesta kanske säga nej, men det är en god del som vill säga ja. Så det fungerar både som matrute, men då antecknar man att Fornebu eller Gardermoen är ett knutepunkt. Kanske inte. Köpenhamn är väl mer ett knutepunkt. För att detta är första delen av matruta in mot Köpenhamn för en del norrmän. Så det är ett Navaikus-system, en liten mat- och knutepunktsrute. Det vi vet om luftfarten i USA var att i en period var en positiv, i nästa period var en negativ, för det var en nedgång i internationella konjunkturer och då var efterspörseln till flytjänster på väg ner, så det var en negativ period. Så det är inte så att den är säker över tid heller. Men en del är i alla fall helt säkert. Att hvis jag spör om det har varit utomlands i det sista eller varit i Oslo på cupfinalen, så vill de flesta säga att de flyger med Norwegian. Så är ett exempel på ett lågpristillbud som kom i efterkanten av dereguleringen. För dereguleringen så heter Bråten Safe och fick lov att flyga på huvudsträckningen den 10 över. Då kan de flyga hur de vill. Så hvis Dreamliner kommer fram så flyger de dit de vill. Och det som sätter på kommer hem igen dit de var ifrån. Greit. Men i Norge så har vi ett konkurrensutsatt stamrutenett, alltså huvudflygplatsen, och så har vi ett reglerat kortbanenett, så ett så kallat fotrutenett. Det betyder inte att det går dit till fots. Vad står fot för? Jo, på engelska heter det PSOE. Nej, men det är lika starkt i nynorsk som i engelsk. Fot är förpliktelse för offentlig tjänstytning. Finns innanför EU-systemet. På engelska heter public service obligation, betyder att det på enkelte sträckningar är inte lönsamt att driva. Men de må ha ett tillbud, alltså är det subsidierat av staten. Fot. Förplikta till att tillby ett tjänste till dig som inte vill få, hvis du överrättar att det marknaden kör. Okej? Okay? Vad skedde så i bussektorn? Jo, men fick cabotage. Må inte blandas, men också börja på S. Vad är cabotage? Det betyder att om du flyger internationell ruta in i ett land så kan du fortsätta inlands och det är en cabotage. I utgångspunktet var det förbudt, nu är det lov. I Sverige och jag tror det i de flesta land innanför EU så är det begränsat hur många inlandsuppdrag du kan ta på dig om du är internationell operatör. Så det ska vara så att du har ett visst antal uppdrag som är ut igen. Jag är inte säker på om man leder, men det är en helt annan historia. Så cabotage kom med deregleringen av luftfarten i EU och kommer i 1997, så vet du hur som är fjärde luftfartspakke. Det som jag mest forskar på, tror jag, är busstransporten i Storbritannien. För det var så många transportmiljöer i Storbritannien som syns det var spännande och har brukt tid på det. Och University of Leeds, London hade University of Westminster och så vidare. Så det var väldigt många forskningsmiljöer i Storbritannien som syns det var spännande. Problemet är då att med deregulering så får du samordna rute. Det är inte så att det är omedelbar korrespondens. Så hvis jag ska från här till Azerbaijan vid flyruta så går det an att laga en flytur. Men pröv att dra härifrån till Azerbaijan med buss. I ett deregulerat transportsystem så vill vi se vad som är i samordning och korrespondens vissa manglar. Det andra är att han inte längre kunde bruka kollektivtransporten som ett politiskt verkemedel. Det är den som läroboken fokuserar på. Okay. På lång sikt så ser det ut som att utslag för färjetransport inte är så positivt som det var på kort sikt. Och du hörde forskjellen på kort och lång sikt. Grätt. Och så har vi sagt att problemet med att du skifter sällskap är att kunskapen försvinner ut med det sällskapet du skifter ut. Och plötsligt sätter du igen med null insikt, eller i alla fall manglar insikt om marknaden. Men det du får då är så kallad anbud. Det betyder att du får lov till att by på att ha ett tillbud för en gitt period. Färjeanbud var gärna så att de var små. Hvis de är stora så är det lätt för att det blir få sällskap och lite konkurrens. Så av och till så önskar du att anbudet inte ska vara för stora för att undgå att du måste konkurrensen. Men det du får då är en bruttokontrakt som betyder att sällskapet får betalt för att göra jobben och that's it. Det betyder att samfärdsavdelningen i fylke
har ansvar för intäkten eller dig som får intäkten. Sällskapet får betalt för den jobben du gör, och när passagerar lite så gör du jobben. I nettokontrakt så får sällskap incentiv till att öka sin intäkt, för då får du en pris för att göra jobben, räkna till intäkt du ska få för att göra den, och hvis du får större intäkt så vill du tjäna mer. Och det betyder att de har det kan vara lönsamt för dig att göra rutin där tillbå mer attraktivt, för då får du behålla pengarna. Så därför har han ofta sans för nettokontrakter, för det betyder att sällskapet vill pröva göra tillbå bättre. Och de känner marknaden och kan göra bättre, så det är mer fristande att ge dig den möjligheten om att göra bättre. Då är vi över till att visa samhällsekonomisk tillpassning. Det som läroboken kallar det bästa tillpassning. Och det betyder att de ska pröva att maximera välfärden i ett samfund. Jag vill tänka definiera det som ska inte göra på tablån. För det ser fel ut när du får en enkel figur på den där. Och som du allerede har kopia av och släpper att skriva av. Så det kan gå lite raskare fram. Men det man ska finna då är, vad är den maximala betalningsvilligheten i ett marked? Jo, det är arealen under efterspörselskurvan. Vad är konsumentöverskottet? Jo, det är där du sätter igen med när du betalar din pris för det tillbud du har. Så det överskjutande av den maximala betalningsvilligheten som inte alltid har betalt är konsumenten. Okej, då har jag fingern på en knapp nere, det är de för att laga lyd. Yes, så länge jag inte ringer till en kollega och krånglar om ett eller annat så gör jag ingenting, för då går det inte ut på nät. Producentöverskottet är definierat som det överskottet som producenten sätter igen med när man får täcka sina kortsiktiga kostnader eller gränskostnader. Och då är det av de som har prövt att lysa uppgave det egentligen lätt. För då står det att kostnaden är 80 och prisen är 100. Så hvis prisen är 100 och kostnaden är 80 kommer vi inte tjäna för kvar. Ja. Och hvis du då ser lite ett visst antal, att du säger för enklare skull 3005, så blir det 70 000. Kommer vi inte tjäna för kvart år hvis du tjänar 70 000 på en dag? Ja, för det är lite tjapp i huvudräkningen, cirka 25 miljoner, blir det inte det? Lite i överkant av 25 miljoner, då ser du lätt, inte sant? Hade det varit 400 gånger 70 så var det 28 miljoner, så det är lite mindre än 28. Hade det 400, nej 300 gånger 70 så var det 21, så en plats mitt emellan, och det är cirka 25. För 50 är mindre än 65, så är det mer än 24,5, alltså sannsynligtvis över 25. Kan det stämma? Vill jag finna ut när de levererar in uppgaven för rättning. Låt oss kalla detta ett litet hint. Samhällsekonomisk överskott är då alltså där du sätter igen med överskott i bedriften, producentöverskott, plus där du har igen av betalningsvillighet för konsumenten, och summan av dig är samhällsekonomisk överskott. Ja väl. Vi skiljer igenom mellan Pareto-kriterier och Kaldor-Hicks-kriterier. Pareto-kriterier får du lov att omfördela intäkt, men det är alltså den mest effektiva tillpassningen i ett marknad. Kaldor-Hicks så ser han för sig att det inte är säkert att alla kommer lika gott ut. Men vid summen av de som kommer bäst ut är nog till betala för de som kommer lite dåligt ut, så har du lika väldigt plus. Och därför är Kaldor-Hicks-kriterier den vanligtvis lika. För du kan kompensera de som tapar och därmed får du bättre resultat för samhället. Där har du konsumentöverskottet. Konsumentöverskottet är då den trekanten som är igen. Och i gamla dagar så hade man en sån pekar. Så jag stod här och tryckte på en och så lyste det rätt där borta. Men då var man göra alltså. Maximal betalningsvillighet är hela arealen under efterspörselskurvan. Ja, så då är detta här arealen med. Detta är inte gratis, alltså reducerar du förbrukaren på grund av prisen. Så det är en del av förbruket som inte blir realiserat. Okej? Okay? Detta är där du betalar för förbruket, så då kan du heller inte sticka egen lomme. Det har du aldrig betalt för. Så där du sätter igen med är där du kunde tänkt dig att betala. Men släpp att betala så är det en gitt pris. Det du kan se då är att hvis du delar ditt marknad upp så kunde du få större intäkter. Men för kvart element att du plussar på prisen så försvann lite litet här ute. Som sådär där. Men grunden till att vi inte kallar detta ett tap är kort och gott för att det kostar att tillbyta det här. Alltså kanske du tapar på något som strängt tecken inte betalar för. Okej? Okay? Konsumentöverskott. Producentöverskottet. Kostnaden per styck på kort sikt. Så kallade gränskostnader minus eller gånger med intäkten, och då får du en trekant här då. Så hur ska du tänka?
Att säga att prisen är 550 och här är en 350, så är det 200. Att säga att det är 3005. Så 200 gånger 3005 blir cirka 700 och några tusen. Ja. För du måste dela det på två eller ganga det med en halv. För det är inte en fyrkant men en trekant. Men trekant är halvparten av en fyrkant, jag inte menar det. Det kan vara lite speciella fyrkantar, men om det är en standard fyrkant så är det halvparten. Och så blir det så här, en trekant. Prisen minus kostnaderna, 100 minus 80, gånger mängden i överskottet. Visst det är en trekant, gånger med halv, för det är halvparten av den fyrkanten. Då ser du att det är något som räknar på och kommer fram till ett svar. Det var gott. Men det så här finner du som 4-2, 4-3 och 4-4 i läroboken. Så visst du lurar på att komma en i läroboken nu, så är vi i kapitel 4. Och med förutsättning stil i kapitlet. 2, 3 och 4 är förutsättning stil. De som önskar teoridiskussion runt det kan bruka tid fram till examen. För det garanterar inte att de inte får spörsmål om till examen. För det står i läroboken och man tror att när man möter upp till examen så kan det det som står i läroboken. Om inte allt så är det mycket nog. Ja. Så att hvis det inte dukar upp en lång horde med sådana demonstranter som står med flagg så säger att vi vill inte ha kapitel 5 och ha massor sådana råttna toalater att säga av, så förskansar jag mig på kontoret, låser dörren och det hjälper inte. Så oavsett kan du pröva, bok är pensum, punktum, and that's it. Och till vara pensum så är det lite pensum. Då har man sagt att det vismeteke exempel var som är 500 minus 0,1x och kostnaden är 20 000 minus 0,25x. Och så säger man sånt i uppgåva att prisen är förhandlad fram till 100 kronor. Det är ingenting med kostnaden att göra, men det är sagt att detta tillbud får du visst du kan tillbyda till 100 kronor. Och det har sällskapet sagt att det får en tid. Och då är vi över på nästa. Prisen är 100, alltså betyder det att 500 minus 0,1x är 100. I praxis så betyder det att 400 är 0,1x. Eller man gangar 400 med 10 för att finna x. Och de skarpaste knivarna i skuffa, som inte är fotbollsspelare i Molde, vet att 400 gånger 10 är... Inte alla röker som spelar på Molde och är inbytare, väl? Nej, väl. Jo, det må vara 4000. Så en tillbud är 4000. Och D står för daglig, mens O står för off-peak och P står för peak i uppgåvan. Tillbud kostar på kort sikt 0,25 gånger 400, alltså det är 1000. Nej, 100 mer. Kom inte tjänar hvis prisen är 100 och kostnaden per stycke 100? Null. Så att du däckar inte kostnaderna på 100, eller du däckar kostnaderna på 100, men svaret är då att du tjänar för lite till att det tillbud är lönsamt. Vad man måste göra då? Visst det ska fortsätta. Och sällskap inte tjänar pengar med den prisen ni får. Då subsidierar man. Men i uppgåva du har fått så kan svaret bli motsatt utan att det ska föregripa begivenhetens gång. Något särskilt. Okej. Okay. Konsumentöverskottet finner med sån. Det är prisen för noll förbruk, 500. Minus den aktuella prisen på 100. Gange med 4000. Och så är det en trekant gange en halv. Alltså är det 800 000. Så det som står där egentligen är att om nödvändigt så kunde samfundet spytta in 800 000 för att det är lönsamt. Hur mycket må de spytta in med för att det ska vara lönsamt? Så är det på motsatt sida, då kan det bla tillbaka. Vad var de fasta kostnaderna? 20 000. Och 20 000 har med god råd till hvis man har 800 000 att ta av. Jag är inte meningen om det. Så det är väldigt god grund för samfundet att subsidera detta här. För bara konsumentöverskottet överstiger det där. Det är ett visst producentöverskott för de tidigare tillbud. Summen är 850. Okej. Okay. Jag ska lova att vara frisk nästa höst när vi har undervisningen. Så det samfundsökande överskottet är konsumentöverskott plus producentöverskott. Två trekantar. Och tillsammans 850. Då ser man att det som är lite lönsamt för sällskapet är väldigt lönsamt för samfundet. För du får däcka dig 20 000 42,5 gånger.
i det överskott som ligger där. Så betyder rätt och lätt att du kan köra 42,5 sådana projekt hvis resten akkurat går i balans. Och framdeles vill samfunnet ha alltså en nytta som överstiger det kostnaderna. Bör du subsidiera? Ja, hvis du inte har släkt i södra Albanien så sticker man på en gång. Så tror jag svaret ja. Inte mening om det. I och med att du tjänar 850 som samfund och det kostar 20,000. Ja. Det var spørsmålet. Är det nå kommit ett hack närmare till att lösa examensuppgåva? Då säger man att den som tiger samtycker. Det är en president i USA som har brukt det som ett argument, så visst är det ett dåligt argument, men inte vi har stolen på att det är en rätt. Okej? Kanske vill du göra till ett monopol. Okej? I ett monopol så påverkar du prisen. Det betyder att gränsintäkten ändrar sig och blir nå 0,2x. Så. Den ska vara lik gränskostnaden som 0,25. Det betyder att samfunnet får ett mycket lågare tillbud på 223. Inte full 223, men det är mer än 222. Så han stackaren som inte får plats, han må in på. Så de får löfte man bara ett tak. Har du sagt rätt ut? Klart att ingen måste stå igen utanför det. Det som är 71 grader norr är inte en centimeter manglande med vatten. Ja. Så om det manglar bitterligt så kan man säga att han släpper in på likaväl med utvidgad kapacitetsmedel. Prisen blir då 277,7. Och grunden till att det blir 222,3 styck är att priserna har vuxit från 100 till 277. Så det är rätt och sätt att skvisa ut 1777 styck vid öka prisen med 177,7 kronor. Och då ser du att det är en linjär sammanhang, inte sant? Du har skvisat ut 1777 vid att plussa på prisen med 177,70 kronor. Och så är det 10 gånger per styck, så ser man att där ligger svaret. Men det är sånt som det kan komma på när du om 3 år täcker fram i en gamla notat för transportökonomi och är väldigt trygg på plus och minus gång och del i matematiken, för då ser du den sammanhangen. Det måste bli sånt. Okej, okay. Vad sker med överskottet till monopolet? Jo, det blir 617,327. Om man inte täcker in de fasta kostnaderna, men det är en annan historia. För det är inte något med konsumenten. Så det man ser nu då är att monopolet sticker med mesteparten av den samhällsekonomiska värdien. I tillägg så tapar samfunnet på det reducerade tillbåd, och den är då tillsammans 236,729. Och så börjar det då som slår samman 617 och 236,000, så får det lite mer än 850, stämmer inte det? Men grund är att med då ökar kapaciteten lite för mycket, så fel är kort och gott för att det skulle egentligen vara 2222,222222. Och det har varit lite lågare. Men det ska vara nästan 850. Så det som sker är alltså att ett samhällsekonomiskt överskott på 850 är nog ända upp som ett monopolöverskott på 617,327, och resten är tap för samhället för att konsumenten inte fick lov till att bruka det. Och den nytten som då går tapp plus det överskott som sällskapet tappar vid att reducera till det här, förklara. Samhällsekonomiskt tap är en trekant som består av 2 mindre trekanter, och det var gånger bägge med en halv. Okej. Okay. Vad så hvis det är stordriftsfördelar? Jo, det betyder att hvis du tillbyr ett sånt tjänstetillbud till prislig gränskostnad, så får du täcka alla utgifter. Det betyder att du går med ett underskott. Det ska man förklara lite senare, men i första omgång du sätter prisen, skvisa en del av förbruket som strängt teket kunde vara lönsamt för att få det till. Hvordan kan du få in den extra summen hvis du inte lätt sällskapet hämtar in? Det är 2 måter som är skisserat i boken på. Den ena är att monopolet blir subsidierat av staten mot att tillby hela omsättningen. Det betyder att du tappar ett visst antal kronor per styck, och de är däckade för hela tillbåden. Så de har ett finansiellt
bidrag från staten för att drifta det. Så det är den första. Staten bidrar med pengar och sällskapet tillbyr dig tjänsten som staten vill ha. Rätt? Så där staten betalar är mer än det finansiella underskottet. Det är alltså det underskottet som är vid att tillby så mycket extra. Och då måste du betala för hela extra. Rätt? Vad kan du göra ellers? För istället för att staten gör det, så kan du säga till sällskapet låt dig att ta todelt tariff. Och när jag ser mig runt om så är ingen av vilka som äger hus. Eller för att säga så här, är det någon av vilka som bor i eget hus? Yes. Har det strömräkning? Ja. Eller lever i ett hus som är sånt plushus? Nej, väl, då har du strömräkning. När du har strömräkning så betalar du i fasta avgift, stämmer det? Ja, nättleja. Nättleja, ja. Mm. Och så betalar du för bruken. Det är en todelt tariff. Så det du gör då egentligen, du betalar det det kostar att ha nätet uppe. Det är det arealet som, jag fick ju teckna på skärmen, räknar jag med, det är det arealet här. Detta är det det kostar att ha nätet uppe och gå. Det kallar man nettleje eller fastavgift. Så det du gör då är att för du sätter ner brukar en enaste kilowattimme, så betalar du för att vara knytt upp till detta sällskapet och de har sådana kostnaderna. Men så får du lov till köpare till en lågare pris. Så du har en todel tariff. En del, för att få lov till att vara med och handla där, betalar en fast avgift. Och den däckar investeringskostnaderna. Och det är det här. Det som vi kallar finansiellt underskott. Så, och där har du. Några upp och går. Och då kan du få det tillbud. Och det du gör då, att du ser sällskap och däcka alla sina kostnader, så bara producerar du det du tränger. Och du betalar för allt du har brukt för. Är det bara Ystadkraft eller nätsällskap som brukar den prisen där? Nej. Det är vilken som lust att googla ska gå och googla på Walt Disney exempel. På en, jag tror en japanes som heter OI. Han hörde sig i alla fall väldigt japansk ut. Han har skrivit om exemplet. För att komma in i Disney World så betalar du en ingångspris. Och det betyder att du får bruka alla aktiviteter inne billigare. Så det betyder att om ungarna vill i sklia så betalar du för sklia. Om ungarna vill på ett eller annat så klatterstativ så betalar du för det. Men för att komma in må du betala i avgift, så du når inte fattigt tillvaro. Så det är det man kallar todeltariff. Fasta avgifter, differentierar taxa till olika brukare, det är negativt. Då får du inte samma effekt, men det är möjlighet. Den sista möjligheten är att du krysssubsidierar. Det betyder att ett sällskap som driver ett tjänst som det här tjänar nog pengar på de övriga aktiviteterna som marknaden betalar för och som det är ett överskott på. Och så brukar det där överskottet in i det här marknaden. Krysssubsidiering. Men bruk av fasta avgift är den mest rationella och ekonomiskt bästa lösningen. Okej? Okay. Då, som jag ska snacka om en gång till imorgon, till långt färre än lika. Och en del av vi snackar inte norsk, så man prövar att stotra med oss på engelsk, låt oss hoppa det går. Och det är då, vad sker hvis det uppstår kö? Och det gör det här. Dessa poäng är då att de som kör, de vurderar vad kostar det per tur är teken. Det man kallar genomsnittskostnader för att dra genom ett transportnät. Problemet är att i en gång jag kommer in på här så brukar de som är där lite längre tid. Inte för att jag är en dålig chaufför, men det är rätt och lätt mindre plats. Och ju fler som kommer in, ju mycket mindre plats blir det. Så efter kvart så stiger den extra kostnaden för de som allerede är där. Så det betyder rätt och lätt, detta är det som jag kallar misundeffekten i Julsundet. Det är när färger från Misund kommer upp till krysset på väg mot tunnelen, så kommer alltid den senaste chauffören virkar och så från Misund främst i köen, och så går genomsnittshastigheten in till byn mer och mer ner, ju fler från Misund så kör det främst i köen så kör det sakta. Nu hoppas att det inte är så många från Misund som kör bil hit idag. Nej väl, då kan vi ta den. Så nu så står det rätt och lätt att han främst i köen reducerar farten för de övriga köen. Och därmed så går det mer och mer tid. Och det är så poängen att han tror att detta är den tiden som är nödvändig för att komma igenom systemet. Ja, för dig så, sa han så. Men för de övriga är kostnaden sån. Alltså betyder att när han kommer hit så är det där han är tänkt att betala för turen. Och han vill bruka så många resor. X1 tror jag det. Och är det rart att de sänder meldningar tillbaka i Abustika? För du säger att det är mycket billigare än, eller mycket dyrare än SMS eller 15.
Ja, så detta är en förhållandevis hög extra kostnad, så skuldas att det är där som tror att det är kostnaden fullständigt felbedömer, det är så höga. Så du får en lång kö med folk som sände sms in till bin för passageraren som sände sms, men chauffören sätter och bankar i ratt och säger att han skulle inte ha fått vara på vägen, för det är där det kostar mig. Så det du gör då är att du reducerar kön med att införa en pris på att köra på det tidspunktet i kö. Och det betyder att trafiken går ner. Så att ifrån X1 till X2. För nu kostar det tiden du brukar plus är ju ett utlägg, kallar du vägpris. Så då? Så de som i utgångspunktet tror de kan köra för den kostnaden där, för nu sträng besked om det kan du glömma. Det kostar så mycket som är lite mindre än där du tror. Och så må du då betala forskjellen och den reducerar bruken. Så det som försvinner ut är den dängen här. Då försvinner det tapet då, som skulle säga att du inte betalar för alla kostnader, så det är tap för samhället. De som kör betalar för kostnaderna för att köra, och det är en balans i det. Vi kan kalla det Pareto, effektiv tillpassning. Okej? Okay? Så där är grunden till att du har vägprising. Och så kan man säga, varför är det då attraktivt att presentera ett paper på en konferens i transportekonomi i 2014 om köprising när det i 1976 kom i lärobok som ser sånt ut som argumenterade för detsamma? Så vad är det med politiker som inte känner ting på mer än närmare 40 år? För han visste det för han skrev boken och boken tog ett par år till att skriva. Så vad är det som gör att de inte har gjort något med detta systemet här? Eller för att säga det sånt, vad är det som gör att det ensliga mödre med unga som ska på forskjellig aktivitet inne i byn är på norsk fjernsyn på en dokumentar om köutvecklingen i Oslo? Och svaret kort och gott, ingen politiker har så långt greppet fatt i dessa problemet. De som kör på vägen vet inte vad det kostar. De vet vad det kostar för sig själv, men problemet är att de inte är alene i nätverket och de kostnader de på för andra är inte klara. För samma effekt när du har peak load i godstransport betyder det att de flesta vill transportera på ett bestämt tidspunkt, och så måste du bruka prisen eller taxen på godstransporten för att spreja den utöver, och då kan du sänka kapaciteten. Alternativet till peak load är att du har full däckning när det är kö. Det är dyrt, så det är bättre att bruka prisen till att flytta en del av trafiken och sänka kapaciteten, som är billigare. Då går vi på externa effekter. Och mest vanlig extern effekt är olycka. Det betyder att hvis du kör förbi köen så går sakta, så är det liten plats mellan, så kör du länge nog så träffar du en motgående trafik, och då kallar du olycka. Så har du i tillägg det som vi kallar miljöeffekter. Det betyder rätt och slett att den bilen som kör på vägen, han har en del utsläpp. Nu tror jag att de flesta kör blyfritt, så lite bly, men NOx släpper ut. Och hvis du kör diesel så är det mycket NOx. Vad är problemet med NOx? För de flesta norrmän är det inte något problem, men hvis du är astmatiker i Bergen på en kall vinterdag och du får i tillägg det som heter VOC, som är sådana stövpartiklar och sån lätt upplösliga partiklar, så pustar du dåligt. Och pustar du dåligt länge nog så ligger du tynt an. Vi kan säga att en del av den effekten som uppstår är att trafik skapar en del utsläpp som rätt och slett är skadliga för dig som lever i närmiljö. Så då heter det på en Bergen lokalradio, håll dig inne hvis du har astmaproblem. Men det betyder att du en, inte må allerede ha pusteproblem, och två, att du har radion på, och tre, vet att du är på väg in i det. Men de flesta ser det, för det är möjligt faktiskt att se i enkelt tillfälle. Det är de lokala utsläppen. Det är sån helt lokalt när i närheten av trafiken. Som en del regionala utsläpp, så vill säga, hvis det är svavel i det här, så får du svaveloxid och dioxid. Men när det detter ner i vattnet så blir det surt. Och fisk som lever i surt vatten, de lever inte. Alltså måste du få fjärna det. Globala utsläpp är det som kallas CO2-utsläpp. Varför det är globala är att det går till luft. Och det kan säga väldigt mycket om det man har i världen som inte delar likt, men luft i delar man allesammans. Den luften som går upp här vill på ett eller annat tidspunkt sannsynligtvis vara i Asien. Så den luften som är pustad in här
och ut igen med CO2 i, den ändrar en annan plats. Så den täcker hela kloden. Så CO2 betyder rätt och lätt att det går i luft och då är det överallt. Vad är problemet med CO2? Nej, jag har ett kurs i Kristiansund som heter olje- och gassmarknaden. Det är sådant att för 60 miljoner år sedan så var havet så surt att ingenting rottnade där nere. Men det blir däckat till och det kallar vi idag olje och gass. Så hvis vi hällde på länge nog och med detta ner i havet som är surt nog, så kommer igenom en 60 miljoner år och de framledes brukar bensin, så vill det vara resten. Så det är det stora problemet. Försura miljö runt oss. I tillägg så uppvarmar man atmosfären och så vidare. Men det är kanske det största problemet. Så det du då säger, inför i avgift, få det ner. Förbjuda, hvis det är livsfarligt. Ja, för du vill ju helst inte ha livsfarligt utsläpp, så det förbjuder du, men ellers brukar du avgifta. Okej? Okay? Då stolar jag på att du klarar att läsa innanboksresten. Då måste jag snacka lite om en nyttekostnadsanalys. Så vad är nyttan av ett projekt och vad är kostnaden? Och det är jag säker på att Aril har snackat väldigt mycket om. I alla fall på upptagsversionen. För det är det han är allra bäst på av oss två. Så är han långt, långt bättre. Så hvis du lurer på honom så bör du helst börja han. Men det är poängen. Och det står i boken vilka element som ska in. Det som är utsikert är vad pris ska man sätta på. Det andra är vad slags alternativ ska man välja mellan. För det kan vara så att man brukar pengar på olika alternativ. Det tredje, när vi tillbyr ett nytt tillbåd, är vi säkra på att det blir utnyttjat fullt ut? Eller är det så att vi inte klarar att utnyttja fullt ut? Det ska vara med och påverka det. Och så kan du säga, är detta en förnuftig ändring av systemet? Och då är vi tillbaka till Bress-paradox för dig som huggs sig mer än 2 timmar. Alltså, hvis du investerar mer och mer i väg och det blir mer och mer kö, så löser inte problemet. Då måste problemet lösas annorlunda än investeringar. Om jag sagt att svaret då var vägprising. Okej? Okay? Så ska det neddiskontera novärdiga. Klart att du kan sammanlikna tal oavsett när intäkten kommer. För det är det enda du är säker på i ett nyttekostnadsprojekt är att utgiften kommer först. Du har ingenting för att täcka utgiften. Utan. När utgiften är där så ska du ha intäkten när du går långt fram i tid. De som lurer på om du har räknat på neddiskonterade faktorer så svarar nej, därför är det uppgift. På uppgåvan så är det 20. Så att om du lurer på för 20 så kan du gå in i tabell och se för 40 och 20 går samman. Och det är med 4% diskonteringsränta. Hvis du läser läroboken så vill du se att det är enkelt som heter att en diskonteringsränta skulle vara 12%. I en period var det 7. Men tack vare Ari i ett utvalg han sa till så han kommer ner i 4. Hur mycket må du betala för att låna pengar i banken idag? 3,6. Har du ett fond du lånar pengar så är du under 3. Varför ska investeringen kosta 4% hvis du kan få det i banker och banksystem för 2,6? Och det är huvudpoängen. Det kan gott hända att de investeringarna ska vara mer lönsamma för diskonteringsfaktorn är för liten när ränta är för hög. Okej? Okay? Du kan få en nyttebruk eller du kan få en netto-nyttebruk. Forskjellet är att en netto-nyttebruk betyder att nytten är större än kostnaden. Medan nyttekostnadsbruken är större än en betyder att nytten är större än kostnaden. Men det du alltså då gör är att du träcker från kostnaden så är det om det blir plus eller minus. Kan du få sånt i examen? Ja. Och då får jag ett spörsmål om vad är lönsamt hvis du har, låt oss säga det på ett uppgivet tal för nytte och för kostnader. Så måste du sammanlikna dig och se vem som är störst. Och då kan du säga om det är nyttig eller inte nyttig. Du kan inte säga hur nyttig det är. Så där det får en räkneuppgåva är att du kan räkna på hur nyttig det är i kronöre. Men det kan vara teoretiskt så att du kan säga att är det större än eller mindre än. Så kan du säga ja eller nej till investering. Det är effekten av en sänka pris. Och det jag brukar nå som kommer långt i uppgåva vet att detta ligger på uppgåva. För det som står där är att det generaliserade kostnader, tids- och brukskostnader, går ner. Vad sker med förbruket? Jo, det går upp. Det betyder att de som brukar tillbå idag, de sparar pengar. Det är den första nyttekomponenten. Så dagens trafik sparar.
I tillegg kommer det inn nye brukere som ikke vil ta så mye, så der må du gange med en halv, for det er en trekant. Sånn. Spar det penger for de som er, det er nyttig. Spar, eller ekstra nytte for de som nå får tilgang til tilbud som i utgangspunktet ikke hadde råd til. Det er nyttekostnadsanalysen. Kan brukes til eksamensoppgaver det skal ha til innlevering, så at neste gang de har tenkt å ringe på døren, så huks på den der, for den står og kan være nyttig å bruke. Det oppgaven å diskutere er, hva skjer hvis du har et gratis tilbud, betalt av en eller annen snill onkel, og da får du svaret om det er lønnsomt eller ikke lønnsomt. Hvis det akkurat er så vidt lønnsomt, det var et hint, og du skal skattefinansiere, så står det at de 12 milliarder, de får ikke for 12 milliarder kroner, men de må betale 20% ekstra for å få dem. Det man kan kalle i andre sammenheng mafiafinansiert. Så du får 1 million nå hvis du betaler 1,2 om 3 minutter. Så det er poenget, sant? 12 milliarder får du ikke for 12 milliarder, men du må plussa på en ekstra kostnad, og det blir dyrere. Og hvis det er akkurat så vidt lønnsomt, og det blir dyrere, så er svaret, er det fortsatt lønnsomt? Ikke noen av disse tyrkere. For når de sa nei, så sa de, og så sa de ja og sånn. Nei, svaret er at det ikke er lønnsomt når kostnaden går opp. Hva skjer hvis du bompengefinansierer dette prosjektet her? For da stiger prisen. Hva skjer med forbruket hvis prisen går opp? Færre brukere, mindre nyttig. Så svaret er, hvis du skal velge mellom de to mulighetene, skattefinansiering eller bompengefinansiering, så er mitt svar... Yes. Det er ikke for at jeg ser til noen som heter et klagenemnd i skatteetaten, men det er kort og godt, det er billigere å ha et generelt system som betaler dette her, enn å etablere en ny kasse for å samle inn i. For der du vet om kassa etter de skal inn og ut av det, noen skal fortelle om det, og noen skal hente det inn og ut. Så svaret er det lønnsomt, ja. Dette er det vi kaller en grafisk analyse. Den analysen, da blir å sammenlikne i forhold til null alternativer, som ofte er dagens tilbud. Det er en del problem du kan ta opp. Den ene er når gjennomførende med prosjektet. Det kan godt hende en spesiell rekkefølge å gjøre det mer nyttig. Men for dere som skal rekne på oppgaven, så er ikke det så viktig. Disse problemene i sånne analyser, hva slags effekter kan du finne, påvise? Er det sånn at du kan finne det i nøyaktig mengde, så er det siste problemet, hva er prisen på det? Så du kan gjerne påvise at effekten er sånn og sånn, men hva slags prisverdi skal den effekten ha, er av og til et problem. Og da har læreboken et par eksempel som du kan ta og kikke på. Men skillet mellom pekuniere, det høres litt pent ut, ikke det? Egentlig er det pris- eller inntektseffekter. Det betyr rett og slett at folk må betale for det. Det er en pekuniere effekt. Men det er bare endring mellom ulike grupper. Det som er viktig for oss er ikke, ja, det har figuren førrige, det er jo ikke nødvendigvis hvem som bruker det, men at flere bruker det, det er realeffekten. Så det er det som heter en strømnings- og inn. Da tror jeg det kom. Yes, da er vi snart så langt at vi kan si noe om oppgaver. Materialkostnadene kan nevnes, hva som trengs for å bygge det, hva er driftskostnaden etter det er bygd, hvor mye trafikk får med, og i eksempelet er det nærmere 40 enn det aner, men da vil det finne ut med å rekne på det. Miljøeffekten er ikke spurt om i oppgaver, men reisetiden er kvantifiserbar. Så i den oppgaven du får, så står faktisk reisetiden oppgitt, og hva det er. Det som skjer når du får et nytt prosjekt, er at tidsbruken går ned. Hvorfor vet man at tidsbruken går ned? Ja, hvem skulle betale for prosjektet hvis ikke du sparer tid? Så det må være sånn at tidsbruken, det er ikke nok å spare de, kan si, faste utlegg i. Du må spare tid, for ellers er ikke dette prosjektet lønnsomt. Og det du kan si da, er at med eksempelet med Eiksundsambandet, så viser det seg at det er faktisk mer lønnsomt enn du klarer å finne ut på forhånd. For i gamle dager hadde jeg en kollega som sa at, som ikke var på den siden politisk som jeg er, så sa det at Eiksundsambandet burde aldri bygges. Hvis han hadde trodd på et liv etter døden og kommet tilbake, så ville han nå sett at det ikke ble nok ble bygd, men det ble mye mer lønnsomt å bygge enn vi trodde.
Så en del av de effekterna är vanskelig att finna. Den diskussion kom efter att denna bok är, och det är en rättning i brittisk ekonomi där de driver och diskuterar det. Men också att en del av detta är trafik som aldrig är där, och en del av den trafiken som är där är på andra transportmedel, så du ser ett skifte mellan dem. Så överfört fart, trafik är en del. Har du hört om högfartståg? När de kom i Frankrike så flyttade folk att flyga men tog tåget. Det är överfört trafik. Grejt? Det kunde ta ett annat. Men på grund av det raska tåget så började flera som reste. Så det är nyskapt trafik. Så i den figuren där så är det både överfört och nyskapt trafik. Och den nyskapta trafiken har en extra förtjänst i sig. Då har vi kommit så långt att vi kan säga att det mesta som står om alternativkostnader finner i läroboken. Och då ska vi säga tre ting om inleveringen för mig går. Du får uppgett de flesta resultat faktiskt av uppgåvan undervägs. Så att hvis du lurer på om du har gjort rätt så kommer ett hint lite senare i uppgåvan. Så uppgåvan är snill på den måten att den ger dig nog hint att kunna lösa. Då säger jag att alla vill klara att lösa, men det är i alla fall möjligheter. Man brukar det hintet som ligger. Det andra då är att en mästare får nåvärdien. Det är att den släpper att finna, den är definierad som en störrelse 20 i uppgåva, och du tränger inte att bry dig om det. På en del av spörsmålet är det anten eller, och det betyder att du tränger inte att laga en räknauppgåva för att göra, men du kunde laga en enkel problemställning. Så det jag tror man kan göra avtal om, och nu är de flesta framdeles, är att det får mindre räknauppgåva. Alltså lite mindre uppgåva. Men det betyder att det är rum för en extra uppgåva, så det blir lite mer teori. Så mitt förslag är att om det besvimer på examensdagen så är det inte för lite advar på förhållet. Jag tror man lagar tre uppgåvor. En räkneuppgåva som är kortare och så två teorieuppgåvor. Har det stått rätt ut? Så det är att man tar ut sista delen och lagar hellre teorispörsmål tillknyta i sån uppgåva. Inte det att man tror att det inte kan räkna, men det är alltid räkna lättare hvis jag räknar många gånger för, och jag tror att i detta tillfälle räknar lite för få gånger. Men lite räkning må man tro att det är klar. Så väldigt ofta så är det diskussion om projektet är lönsamt eller inte lönsamt. Det är det i hela uppgåvan. Och så spörsmålet är det lönsamt eller inte? Är det nödvändigt med subsidier eller inte nödvändigt med subsidier? Så det är hela tiden ett sånt anten eller. Så du tränger inte ha tal för det kvantitativt, men du kan ha kvalitativt anten eller. Men för att säga det sån, jag syns uppgåva är god i den förstand att det får gå igenom teoretiska problemställningar och få räkna fram till konklusion. Och för det jag vet så är det där det kommer att leva av resten av livet. Så då är vi inne om följande. Det blir mindre räkning. Det blir mer teori. Det får öva dig på att räkna nu. Uppgåvor blir mer teoretiska. Det liknar mer på uppgåva 2 som var i fjol. Så uppgåva 2 i 2014 kan vara lite annorlunda än uppgåva 1, FGH, JFH och så vidare. I alla fall den sista delen. Hvis du lurer på om det kommer att vara extra stäng i år, så är det svaret dessvärre. Det vill vara urättfärdig för dig som studenter nu. Men de som önskar sig väldigt mycket räkning, så är det som sagt välkommen tillbaka på ett senare tidspunkt. Om vi ska kunna skaffa dig uppgåva till att räkna på. Då kan jag bara säga en ting. Lycka till examen. Och hvis du lurer på något nu, så får du se igenom det en gång till. Och hvis inte, så får du sticka in och spörja vissa G på kontoret. Ja, oavsett, en god helg.